Den här filmen visar Bergslagskanalen, ett sammanhängande sjö- och kanalsystem som sträcker sig från Filipstad i norr till Karlskoga i söder. Kanalerna byggdes för att underlätta transporterna av tackjärn från hyttorna till utskeppningsorten Kristinehamn. Vi startar vår resa i Filipstad, som är belägen vid Skillerälven i en dalgång mellan sjöarna Damlösen och Lersjön. Från Filipstad kommer många kända personer, bland annat John Eriksson, Nils Ferlin och Gunde Johansson. Resan börjar i Kyrkviken, går söderut över sjön Daglösen och fortsätter in i Asphytteälven. Eftersom vi har gott om tid före slussningen går vi in till Filipstads båtklubbs brygga. Vi får låna en kanot och gör en spännande upptäcktsresa i Prästbäckskanalen. Ja, nu är vi tillbaka på Daglösen. Längre fram skymtar vi redan järnvägsbron.
Nu har vi kommit in i Aspyttekanalen och vi närmar oss Aspyttans sluss. Vi lägger till vid bryggan och inväntar slussvakten. Samtidigt är det dags för lunchpaus. Efter Aspyteslussen fortsätter vår resa över sjön Aspen och vidare in i Bjurbäckskanalen.
Det har blivit dags för en fikapaus. Vi går in på slusscaféet och njuter av en god kopp kaffe. Hej! Hej, hej! Välkommen! Tack! Mm. Och jag vill ha en kaffe. Ja. Och så tar jag en kärleksmums. Ska vi ha den största här då? Ja, naturligtvis. Då tar vi den. Så, något mer? Ja, jag tar en fikonbulle med. Mm. Det är bra så. Så. Ja. Så får ni ta kopp eller mugg i hyllan där. Så, vill ni hjälpa upp? Tack så mycket. Ja, jag kan ta det. Mm. Bra. Tack. Ja. Fin flicka har så här lätten i knä så det var så lägre om det. När vi nu är vid Bjurbäcken kan vi också besöka ruinen Bjurbäckshyttan med anor från 1600-talet. Men nu har det blivit hög tid att fortsätta resan och slussa ner till Storlungen. Från Vingasand hörs ut till land, blandad med drastesmått, dunket från en fiskebåt. Dansanden går, hjärtat slår, slår för en liten vän, återgå hos vän. Vi tar jollen och gör en liten avstickare in i Lungälven, en lummig, slingrande kanotled som på vissa ställen kan vara lite svårframkomlig. Med lite tur kan man även få se en bäver. Och här sätter ett omkullvält träd stopp för jolleturen. Dags att vända tillbaka. Vi fortsätter färden över Storlungen och vidare mot Lungsund. På färden tar vi följe med Åke och Margareta Svensson.
Vi passerar Kistnäsholmen och möter ett gäng kanotister som håller på att lägga till. Här ska det bli gott med lite korvgrillning. I Lungsund kan man besöka kyrkan från 1640-talet. Där finns även ett hotell och en campingplats med bad och äventyrsgolf. Resan fortsätter över sjön Öjevättern i riktning mot Storfors. På flera ställen ut med farleden finns det gamla träd med fiskljusebon. Här ser vi en fiskljuse som håller ett vakande öga på alla förbipasserande. Vi gör ett kortare stopp på Storön, där Storfors båtklubb har sin stuga. I Mossviken, inte långt från båtklubbens stuga, ligger en bastuflotte som ett ungdomsgäng från kyrkan i Storfors har byggt. Den är gratis att använda, det är bara att anteckna sig på en lista. Men ved, det får man ta med sig själv. Thank you.
kameran. Det är inte så kameran sitter. Vatten näsan. Jag har på taket nu. Nu är vi åter på väg mot dagens slutmål som är Storfors. Framme i småbåtshamnen lägger vi till för natten. Storfors är en bruksort med anor från 1580-talet. Rörtillverkningen utgör ännu en stor del av arbetstillfällena på orten. Den här dagen startar vi tidigt. Kursen går söderut över Öjvättern, genom Gransundet och Hyttfön fram till Nässundet.
Vi går in till Näsundets nedlagda järnvägsstation. Där har Eva och Hartmut Bodinger öppnat ett vedugnsbageri och en kaffeservering. Nästa avstickare blir en tur med jollen genom Norsbäckskanalen in till Bergsjön. Nu fortsätter vi över Ullvättern, genom Smedstorpssundet och över Frövättern. Thank you.
Efter Käcksundet kommer vi ut på Alkvättern och vidare in till Knappfors. Det kan vara mycket strömt i Knappfors. Här gäller det verkligen att vara med och styra rätt mellan prickarna. Väl inne i kanalen är det betydligt lugnare. Efter slussen lägger vi till vid bryggan och går på en liten sightseeing-tur bland alla gamla byggnader.
Vid Lundnedet finns det kaffeservering och massor av fritidsaktiviteter. Här visar vi några bilder från minigolfbanan. Nu kommer vi snart ut på Lonnen, och det är den sista sjön på vår resa. Vid den gamla Timsbron gäller det att hålla nära det norra brofästet.
Längre än hit går det inte att komma. Här sätter en kraftstation stopp för vårt äventyr. Men bakom buskarna skymtar en stor byggnad. Låt oss gå dit och undersöka. Det här var filmen om Bergslagskanalen. Vår förhoppning är att ni har haft glädje av den och fått njuta av vår vackra natur.